Wait. Wait. Hi. Udah belas. Yay! Yay! We want to thank you, all the subscribers, for all your support for reaching the 1,000 subscribers. We want to celebrate this with you with the beautiful cake. Thank you so much. I say tak tak. Jättedukt. Bra. Jättedukt. We say tak tak. Yes, 1,000 subscribers, and we are monetized. Yay! What's up for this smack up, Kak? Nam. Say delicious. Yum yum. Jättegott, visst. Så gott. Titta mamma, mamma har lagat som en strössel här uppe. Titta. Du smakar. Gift for Shaylee for reaching 1,000 subscribers. Surprise. Surprise gift for Shaylee. Då får du dra i den här sängen. Får du dra den där. Då får du ta den här. Vad det är det här? Det är bra, vad är det bra? Vad är det här? Vad är det? Wow!
guys different kind of hairstyle. Ja viskataan öppna. Viskataan öppna och titta vad som är. Viska till vad det är. Viska titta vad det är. Vänta. Får du ta därifrån? Wow. Här är lite någonting också. Titta. Wow. Vad är det? Wow, vad är det här? Ser du här ännu mer? Oj! Sorry! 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 Ja. Titta, följ! Titta! Vad är det här? Det ser ut som sina kläder. Ja, kläder. Titta på lite av det här. Det ser jag har bara. Det där jag har. Vi ser ju vad som går in i den här. Oj, tar du det? Sitter den fast? Vänta så ska jag hjälpa. Jag får byta den här. Ska vi se vad som är hit i den här sista. Titta, här är också något. Det kan. Det kan. Titta. Ska vi se hur det fungerar. Wow, jag ser. Hur fungerar det här? Jag ser. Vänta. Show kan man malanga, what did you got? Show kay Mama B, nangga. Lisa, Mama. Wow. Lisa, ska du ta i den? Okej. Se om den har så stått. Uh-oh.